Arvid. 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 Hej. Välkommen till en ny video. Ny duschad, som ni ser. Det är bara jag och Arvid hemma. Tjejerna är på skola och förskola. Och vi har en lugn förmiddag hemma. Jag hade inte duschat på många, många dagar. Så det var väldigt välbehövligt. Det är ändå sjukt vilken skillnad det är. Eller hur man ställer om livet nu efter elen och ökade kostnader och allt vad det innebär. Hur snabbt man anpassar sig liksom. Jag tror ändå att fast det kan vara såklart väldigt krisigt för många och man är väldigt tacksam att man ändå kan leva på det sättet som man gör, så tror jag ändå det är ganska vettigt för många att tänka till lite kring inköp, konsumtion, hur mycket vatten vi har med, el, ja, allt egentligen liksom. Det känns ändå som att det har fått människor liksom att stanna upp lite och fundera kring vad man lägger sina pengar på. Idag blir det testning av nya linserna. Vi ser vänster. Jaha, vad har jag för spännande rutin efter jag har duschat och för huden? Det enda jag tar i mitt ansikte. Ibland lite så här. Lite ögonkräm. Men allra oftast så tar jag endast lite naturlig olja av något slag. Det tycker jag är sjukt skönt. Man blir liksom helt mjuk och fuktig och så. Jag tycker om att bygga huden inifrån och inte överdriva med för mycket utifrån liksom. Och så vill jag gärna att det ska vara så naturligt som möjligt. Och man ska ju faktiskt tänka lite så här att allt du sätter på huden absorberas ju in i kroppen. Så att det du sätter på huden ska du även liksom kunna typ äta. Så fundera på det lite. En som vill vara med. Får mamma en puss? Då kommer vi till min enkla lilla sminkrutin då. Lite foundation. Och nej, jag har ännu inte blivit jättebra på att hitta några naturliga sminkprodukter, men det är... Men det är bara för jag så sällan liksom, jag sminkar mig inte i sådär superofta heller. Sen kör vi lite, jag kan tappa hela handen här. Så, lite rock. Som egentligen är sån här typ, ja, contour kit. Det kör jag lite som rock. Det spelar ingen roll. Och så kör vi lite ögonbryn. Oh! Det går bra för mig att hålla allting här idag.
Man får lära sig att när man har tre barn så får liksom man hitta rutiner som går snabbt. För över till dagens video så tänkte jag ju, som många säkert ser, så har jag ju bytt namn på kanalen. Och döpt den till Sann Livsstil. Skrev ett Instagram-inlägg lite kring korta tankar kring namnet. Nej, underfastan. Men tänkte prata lite mer om det utförligt här i min dagens video. Det är ett namn som jag känner liksom väldigt starkt för. Jag har liksom länge gått och tänkt försöka hitta det här något. Ja, men tanken är att jag ska ha mitt egna företag ju, och min dröm är ju att kunna få ha det här namnet då på företaget. Och så hitta det här namnet som liksom för det första klingar med hela själv, och att det ska vara liksom, det ska innefatta så mycket i det här namnet. Och därför vill jag liksom hitta någonting annat också, inte bara kring holistisk hälsa och så här, för jag känner att det, för min del så kan det vara lite så här uttjatat typ. Fast att såklart att det är det som jag jobbar på. Redan 5:30 idag, så att han sov sin första nap 7:30 till 7:30. Det var ju dröjt. Hallå. Men det var ju skönt, så att han var ju pigg och glad när vi skulle åka iväg och lämna tjejerna. Är du redo för att klappa dig lite? Åh, nej. För övrigt, kul att det liksom ändå ökar sakta men successivt med prenumeranter. Det är jätteroligt, och det är roligt att få meddelande om att man uppskattar videosen och så här. Det betyder ju skitmycket, för det är ju, ja, oavsett om jag gör såklart det här för att jag tycker det är roligt, så är det ju jättekul att få respons. Så är det ju såklart. Vem man är lite så här rent allmänt och hur man typ hittar hit kanske är och ja, det är jättekul. Sen tänkte jag även att det kunde vara roligt, det är säkert jättemånga, men det är säkert många som inte har en aning om mig speciellt mycket liksom, så att det hade varit kul att man kan ställa en fråga om till mig, till oss som familj eller så här, så kan jag göra en lite så här frågefilm där jag svarar på lite frågor om mig själv eller vårt liv eller och så här. Det kunde vara lite roligt att liksom så här involvera er som följer lite mer. Det är det hela min tanke är lite med den här kanalen, att man liksom är fler som också
Alltså jag pratar ju liksom om så här specifika ämnen som jag tycker om. Och då känns det som att väljer man att följa mig så kanske man också har lite av de intressena. Så att man blir ett gäng här inne där man kan liksom... Ja. Och om du är ny på den här kanalen så heter jag Johanna Glimstad. Och jag driver då den här kanalen som heter Ny Sann Livsstil. Jag... vloggar och gör videos kring ämnen som jag brinner för. Jag är mamma till 3, så det är ju en stor del av min vardag. Och jag har då ni också valt då. Jag är vägledare i grunden. Har jobbat på skola. Eller jobbar på skola. Och har ni valt att utbilda mig till livsstilsterapeut. För att jag brinner för människors välmående liksom. Och vill jobba med det. Och jag vill använda min kanal till att inspirera. Alltså dig. Hallå. Nu har Arvid somnat så jag sitter här och pluggar lite. Det är ju 2 veckor kvar, eller ens det. Jo, 2 veckor kvar, exakt idag är det till examen. Så sjukt spännande och nervöst, men det känns jättebra. Som många ser så har jag ju ändrat namn på min kanal till Sann Livsstil. Och det är ju ett namn som jag har valt som... passar vad jag vill sända ut med mina kanaler. Och som jag tycker är så viktigt i livet. Det handlar ju egentligen inte om vad sann livsstil innebär för mig. En sann livsstil kan innebära så olika för dig. Men mina tankar kring det är ju att man ska våga... följa, lära känna sig själv, följa sig själv, vad man vill, vad man drömmer om, vem man vill vara och reflektera över det. Och inte bara springa på liksom i livet, att man stannar upp och verkligen reflekterar över sig själv och vad man gör och över hela sitt liv liksom. Och sen tänker jag också sån livsstil att acceptera ens mänskliga varelse liksom, och ens behov och hur ens kropp fungerar. Det är också jätteviktigt, tänker jag, att leva mer efter det. Och även det här med att acceptera och våga vara sig själv fullt ut i alla olika sammanhang. Det är inte lätt, men det... jag tror det är så värt det när man väl börjar jobba för det mer liksom. För jag tror i grund och botten att lever vi mer sant mot oss själva så mår vi också så mycket bättre. Men det kan innebära så mycket olika saker liksom, så att det är så svårt att säga liksom vad någon ska göra. Men grejen är att man ska våga förändra livet. Om man inte trivs med det på olika plan liksom. Så tänker jag. Och det är väl det här som jag tänker att jag vill jobba med min kanal mer också. Nu när jag kommer vara färdigutbildad och även jobba då en till en med coachning som livsstilsterapeut. Men även använda min kanal till att sprida kunskap, mina erfarenheter, min livsresa liksom. Jag är ju en hälsonörd liksom. Jag slikar ju allt kring poddar, böcker och nu hela utbildningen liksom. Och alla är inte där, men man vill ju, det är säkert många som ändå vill ha verktyg och hjälp till att liksom hitta nya vägar eller bättre välmående i livet liksom.
det vill jag använda min kanal till. Ja, nu hann jag inte plugga jättemycket och jag ser att batteriet tickar ner här också. Så nu ska jag käka lite lunch. Nu. Det här fick bli min lunch idag. Det är lax, det är spaghetti här under, det är tomat, grönkål, lite sweet chili sås, lite olivolja, salt och peppar. Det är gott. Det är gott. Det spindel klättrar upp igen. Hejdå. Let's go. Först hämtar vi Elin. Jag brukar alltid ha lite marginal här med tid. 01. Hon ska vara hämtad senast 1:15 och sen så slutar Agnes 1:30. Mamma, får jag... ett barn hämtat. Mamma, får jag åka? Två som har vilat gott, en som har vilat och mamma har vilat. Men jag tänkte jag avslutar videon här. Så ses vi igen i nästa. Ha det bra.